Tjena allihop, det hände en liten olycka idag. Jag och Charlie ut och cykla. Vi kom hem och hände det här. Den var ashet så den hade bränt igenom. Vänta. Ja, den har bränt igenom så den är helt jävla brun runt och den har gått av. Så därför är jag bara 14% nu och det här är enda videon jag kan göra. Den är jättesnabb. Jag vill bara säga att det kommer inte bli någon video så jag måste köpa en ny laddare. Hejdå!